Ja, men då guys, då vill jag säga, är ni redo för Emmerdal 2022? Det är därför jag kepsen, för att visa att våren är på väg. Eller det är ju vår, den här videon. Så jag vill säga, är ni redo för Emmerdal 2023 menar jag. Jag vet inte om jag sa 2022 eller 2023, jag menar 2023. Är ni redo för Emmerdal-videon? Emmerdal-äventyr del 5 för 2023. Kommentera det i kommentarsfältet om ni är redo för Everdal. Ja, det var länge sedan jag hade den vita kepsen. Jag har inte haft den på jättelänge. Ja, så att, ja, hoppas ni är redo för Everdal detta året. Yes, då ska jag ha keps på mig om det är varmt ute. Ja, så att ja, det är snart dags för Everdal 2023. Och då kör vi. Vi får se om vi gör en roadtrip dit. Vi får se. Och kanske en badevideo. Det återstår att se. Ja, så är det ju. Vi får vänta och se vad som händer. Ja, men då får jag tacka för er som tittade på denna videon. Säger jag gilla och kommentera och prenumerera, så att ringklockan och dela. Som ni alla säger, jag gör inte det, är bara att jag kliar lite i ögat. Ja, jag tackar för mig och så ses vi. Vi hörs då och ses i nästa video. Ha det så bra. Tack för denna videon. Ha det så bra. Hej då.